en liten by utanför Borås. Vi ska få shoutout. Nej, men det var en otrolig uppväxt. Jag var ganska uttråkad. Visste hela tiden att jag ska göra någonting större. Sen vad det var, det hade jag ingen aning om. Men jag kommer ihåg att min mammas kompisar frågade mig, så ska du också bli frisör? Jag bara, nej, alltså jag ska göra något så mycket större. Jag åkte till LA och skulle vara här i 3 månader bara för att jag tänkte att det kan vara skönt att göra någonting nytt. Jag var ganska trött på Sverige och Stockholm. Jag hade jobbat svin mycket en jättelång period. Och så var jag bara så här, nej men nu vill jag göra någonting nytt. Jag vill bara testa det här. Så jag hyrde en lägenhet. Jag var här i 2 månader. Och så träffade jag mannen i mitt liv. Manny, min man. Och då var det liksom klart. Skulle ju aldrig komma hem igen. Jag tror att den största skillnaden mellan LA och Stockholm, Sverige är att här är allting lite mer tillåtet. Här får man vara knäpp och man får klä sig som man vill. I Sverige är det ofta att allting ska vara likadant. Och är det inte det så är det inte okej. Och det var i början av min karriär när jag så här var lite crazy. Typ, då sa jag alltid i ganska många intervjuer att det är så roligt för att det räcker att jag har på mig en lite större knappnål än några andra. Så skrivs det om det. Så att det var så lätt för mig att göra karriär på grund av det. Så att jag tror att Sverige behöver lite mer färg. När jag känner mig osäker så tänker jag på Abby Baby. Och det är då mitt alter ego. För er som inte lyssnar på podden så borde ni göra det. Och anledningen till att jag har tagit fram det här alter egot är ju först och främst för att peppa mig själv när jag är osäker, men också andra. Att man liksom kan gå in i en roll där man kan vara den man vill vara. Har ett möte där du är så här sjukt nervös, gå in i Abby Baby-rollen och bara, I can do it, för hon kan göra det. Så att jag tror att det skulle vara mitt så här bästa tips, och som jag önskar att någon kanske hade sagt till mig när jag var lite yngre och lite mer osäker, att du kan vara vem du vill. Som kvinna så vill jag förmedla till andra kvinnor att this too shall pass. Det är en grej som jag tror så starkt på. Jag har varit med om så mycket toppar och dalar i mitt liv, men allting går över. Och det är så viktigt att veta det. Att man inte tar saker på för stort allvar, utan bara kör in i det. Vad kan hända? Ja, men det kan bli misslyckat, men who cares? Vem bryr sig? Imorgon är en ny dag. Så att det tycker jag är jätteviktigt. Och sen så stå upp för dig själv. Tänk inte så mycket på vad andra säger. Det spelar ingen roll. So I steal the show every day. Men jag tycker att det är så viktigt att äga ett rum när man går in i ett rum. Jag tycker att det är viktigt att man, alltså även fast man inte känner sig självsäker, pretend. Då kommer du utstråla det. Om du går in i ett rum och tänker så här, nej men nu kommer alla kolla på mig och vad ska de tänka, och att man liksom går in med den attityden, då kommer det inte bli bra. Men även fast du känner dig osäker, gå in som att du är självsäker. Äg showen, då kommer andra kolla på dig och bara, fan hon har koll på läget. Och det är det som är viktigt, för då får du självförtroende. När du har klarat det där, när du har klarat det där, då får du självförtroendet och då kommer det vara så mycket lättare nästa gång. Och sen blir det bara större, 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 bättre, bättre, bättre. När jag såg den här kollektionen första gången så tänkte jag, fan vad nice. De gör någonting som är lite mer glammigt än det mesta. Jag älskar de här stenarna, jag älskar färgerna. Grönt är ju liksom en av mina absoluta favoritfärger. Det är så roligt för Dion alltid, hans favoritfärg är blått och så är min grön. Och så när han hittar någonting grönt, han bara, it's your color mom! Och så har det blivit hans favoritfärg också, så mycket älskar jag den här färgen. Och jag tycker att de flesta ser så jäkla bra ut i grönt. Så att den är jag jätteglad över. Jag är jätteglad över den här långa gownen, alltså så jäkla lyxig. Det finns så mycket plagg. Jag älskar den här klänningen, den här blåa färgen, stenarna. Alltså diamonds is a girl's best friend. Och sen så paljetter här. Älskar den här lila färgen också. Den här hade jag ju på Radio Drive, så den här älskar jag. Grönt som sagt, otroligt. Men jag älskar plagg som får mig att känna mig kvinnlig, glamorös. Jag tycker att den här kollektionen står för det.